Tjena, Otto här. Idag ska vi prata Senzime. Men eftersom det här är mitt första klipp på just det bolaget så kommer lite vägledning så att du kan hänga med framåt. Hemsidan hoppas jag du har hittat. Där hoppas jag också att du redan har klickat in på nyhetsbrev och anmält dig, så får du alltid det senaste. Dessutom under portfölj så har Senzime en dedikerad sida där jag lägger upp information kontinuerligt. Och på YouTube hoppas jag att du har tryckt prenumerera. Här kommer givetvis nya filmer upp regelbundet. Och på spellistor så kommer Senzime att ha en dedikerad spellista likt de andra bolagen jag bevakar. Ja, jag har bevakat Senzime från sidlinjen under flera år. Men nu har jag valt att investera. Och det tänkte jag förklara lite grann varför i dagens klipp. På hemsidan så har jag någonting jag kallar one-pagers och där förklarar jag caset och tekniken för den som är ny i caset och vill ha en elevator pitch. Men tittar vi på vad det här handlar om så är det regulatoriskt drivet i kombination med en teknik där Senzime ser ut att vara världsledande. Ja, låt oss titta in lite närmare på siffrorna. Och då tänkte jag scrolla ner och börja med omsättningen för 12 månader rullande. Den här grafen ser ju väldigt trevlig ut med närmast exponentiell tillväxt. Och tittar vi på lite fler tal, då är de gula staplarna, det är kassan. Och då kan man se hur kassan då har utvecklats. För det har ju varit kostsamt att driva den här utvecklingen. Och burn-raten har varit ganska hög. Men vi ser också att bolaget har kapitaliserats och ur ett kursperspektiv så har det blivit utspädningar, vilket har då slagit hårt på aktiekursen. Men nu har bolaget precis tagit in nya medel samtidigt som de växer så här starkt utan att kursen har rört på sig nämnvärt. Så marknaden verkar ju ännu inte ha uppfattat var bolaget befinner sig. Och går vi tillbaks och tittar på bolagsvärde med hänsyn då till antalet aktier över tid, så 2020 då var bolaget värderat till 1,5 miljarder. Sen har ju den här kostsamma resan gjort att rörelseresultatet har gått åt vänster, alltså i en riktning som indikerar att det här är kostsamt utan att omsättning och liksom då därmed vinsten inte ökat. Och 2021 var vi på en värdering runt 1,4 miljarder och sen 2022 som var ett tufft börsår så dök värderingen till under 800 miljoner. Men där har den legat kvar. Så 2023, verksamheten fortsatte att kosta ännu mer. Det var det dyraste året i relation till rörelseresultat då. Men här växer ju omsättningen signifikant i jämförelse med 2022. Och nu 2024, då har bolaget gjort den här U-svängen. Alltså nu börjar ju rörelseresultatet att flyttas åt höger igen. Och prognosen framåt, den ser ju ut att vara väldigt lovande. Bolaget har satt finansiella mål och då har jag plottat in en teoretiskt rörelseresultat för 2025 om bolaget då skulle tänkas uppnå de här målen. Och i kombination med det så finns nu en uppdragsanalys från Carnegie där man har en riktkurs på 10-14 kronor. Jag har satt en lite mer modest riktkurs 6-9 kronor, men jag tycker att det här bolaget är köpvärt under 800 miljoner i börsvärde. Och varför då? Jo, därför att bolaget har i 3 års tid varit värderat till 800 miljoner. Så när nu tillväxtresan har satt fart på allvar och rörelseresultatet går i rätt riktning, då blir ju risk-reward väldigt attraktivt i det här caset. Så att jag lever i tron om att vi har bottnat och egentligen då bara har uppsida kvar. Men vi behöver ju också lyssna på vad bolaget har sagt i samband med bokslutskommunikén. Ja, det jag har gjort här är att jag har gått till bolagets bokslutskommuniké och jag älskar att läsa vd-ord för det går inte bara att läsa vad som står, det går också ibland att läsa mellan raderna. Här behöver man inte läsa mellan raderna. Den första nyheten jag slås av är att man i en Q4-rapport
då avslöjar hur januari har startat. Snacka om självförtroende. Här visar det sig då att de här antalet sensorer som skeppades i januari var rekordstort. Så året är redan bekräftat att det har börjat bra. Om vi fortsätter att titta på några andra uttalanden i den här i vd-orden i rapporten, då säger den så här: The outlook for 2025 is strong. Man pratar alltså om att man ska växa till 110-140 miljoner under 2025. Det är också ganska vågat, framåtlutat och aggressivt. Men sådana här uttalanden, de gör man inte om man inte är väldigt säker på sin sak. För det blir väldigt jobbigt att äta upp i efterhand ur ett förtroendeperspektiv på marknaden. Så det man säger är att man tar nya kunder, man växer på befintliga. Alltså när man väl har placed the socket så har man ju tillväxt på varje enskild kund i den här sensoranvändandet. Och sen har man nu lanserat en ny generation, och det skriver man också om här, att man har haft en mycket framgångsrik lansering av den nyaste och senaste generationen. Och man ger exempel på där acceptansperioden hos kunderna är rekordkort. De säger så här: det här är precis vad vi behöver, och så läggs order. Så att vi kommer få se fler ordrar här, och det har vi redan sett i januari. Vi började faktiskt året med en rekordorder där också. Så att man behöver ju inte gräva speciellt djupt för att se att det här kommer att fortsätta i rätt riktning. Men vdn har ju också uttalat sig i ett earnings call hostat av Carnegie då. Så vad var highlights från det? Ja, jag kan inte göra ett 37 minuters klipp rättvisa. Jag uppmanar att titta in på den här vd-presentationen och frågestunden från Carnegies analytiker. Men några highlights är ju att man förklarar Q4, vilket marknaden kanske tyckte var liksom ett litet hack i kurvan. Jag kallar inte det ett hack i kurvan i relation till den tillväxt jag ser. Jag är väldigt nöjd med tillväxten. Och inte minst med de framåtlutade uttalanden vi har. Där man summerar det som att den här tillväxtresan är stark och den fortsätter. Och man etablerar sig som klinisk standard. Och vidare att om man tittar på pipeline, om man tittar på hur orderboken ser ut, så säger man att den för 2025 är stark. Man säger också ur ett geopolitiskt riskperspektiv med tariffer och så vidare att man har det under kontroll. Man har scenarioplanering för hur man skulle klara av sitt USA-beroende utifrån hur det kan tänkas utvecklas. Det ges väldigt många lovande och bra svar på att den här affären har ett gott momentum framåt. Så jag uppmuntrar att klicka in innan man själv gör sin bedömning då. Men jag blir väldigt bullish, jag måste säga positiv i relation till det jag ser och hör. Så vad är riskerna då? Jo, men om det är den här kassan då, om den förväntas räcka eller inte. Och lyssnar man på det där klippet så pratar vdn om just kassasituationen. Han säger ju att vi troligtvis kommer att behöva ytterligare kapital. Han säger också att det finns alternativ i relation till det. Alltså, man behöver inte dra slutsatsen att det skulle bli ytterligare nyemissioner. Det skulle kunna lösas på andra sätt. Men den här kassasituationen, den oroar inte mig. Men däremot så är det viktigt att bevaka varje kvartal. Och det jag gör i min analys, det är att jag lägger en egen prognos. Jag räknar på det här. Och så tittar jag på, var behöver bolaget ligga i tillväxttakt i relation till också vad de har uttalat. Och så försöker jag omsätta det till hur det kommer påverka kassan över tid och hur länge kan den här kassan tänkas räcka. Och i takt med varje kvartalsrapport så kan jag då stämma av var bolaget står. Och utifrån det kan jag göra en riskbedömning. Så att göra en egen prognos, det kan vara ganska sunt. Man kan titta på Carnegies prognos, för de gör en. Man kan titta på min prognos som jag delar. Men jag tycker också att man ska räkna själv. Och så ska man se, vad har jag för förväntan på den här utvecklingen framåt. Men i slutändan så är jag inte, om jag tittar på hur det här bolaget har anskaffat kapital hittills, så har man väldigt starka ägare.
Och det är inte troligt att när ett bolag växer så starkt att ägarna skulle överge bolaget i termer av att kapitalisera det. Och det kommer vara liksom en ganska liten utspädning om det nu skulle bli en riktad och förhoppningsvis till en högre kurs. Så jag räds inte kapitalfrågan med det momentum vi har i tillväxten. Det är min analys att risk-reward då är lockande och attraktiv. Ja, och det här konkluderar Senzime för idag. Tack för att du har lyssnat. Om du vill hjälpa mig så tar jag gärna emot ett frivilligbidrag, för jag gör det här helt kostnadsfritt av passion. Men det kostar mig driftskostnader och tid och engagemang. Och med det, stort tack för idag och på återseende.